och en ny video, och idag är det en vlogg med Djupgång! Djupgång! Viggo, Jesper! Ja! Vi letar efter någon här! Vad är det? Får se om jag gör. Någon står där framme! I cool style. De där bak. Bra. Det är bra. Nej, vi tipsar precis med VR-reglerna. Ja, vi är. Jinx, vad gömmer du dig? Ska ropa på Ossad, Olle och Jonkan. Bra insats. Har du redan träffat någon av dem? Jo, Olle. Hej, Olle! Kung, hej, kung. Hej, ska vi öppna uppe? Och 6 minuter kom Figgen och Jinx, så då får vi vara beredda. Det är så himla dåligt ljus här. Vi kollar längre på.
Svampen fortfarande borta. Ja. Men vi kommer tillbaka om vi hittar honom. Vad ska vi göra? Svampen. Men vi kommer tillbaka när vi har, när det händer något roligt. Jag tror jag hittar Svampbob. Jag tror han är tillbaks. Ja, de andra de skulle spela med Jinx och Figge tror jag, men jag har hittat Svampbob. Där är han. Svampbob. Där är han. Jag har skickat en. Där är han. Där. Det var det för mig. Så nu klipper jag tillbaka. Så nu har vi väntat där. Hur länge? Ingen aning. Typ en halvtimme. Nej, mer. Eller kanske en halvtimme. Ja, 37 minuter. Ja. Det har tagit bara för att möta Figgen och Jinx. Det är skitlångt länge. Jag behöver vänta. En gång i livet. Men vi kommer tillbaka när vi har kommit till några steg framåt. Ja, men vi kommer dit då. Jag har snart hemma. Förlåt att det inte blev så jättelång vlogg. Men... Jag var med oss, Olle. Och ja, jag mötte Ossad och... Edvin, Edde. Så, och jag och Olle vann. Han hade förlorat Olle 2 raka matcher. Men så kom jag där och satte ett mål med Ibra Kadibra. Och ni som vet att jag hatar United. Det var Olle som valde laget. Men jag kunde inte filma. Många ställen för det var lite pinsamt att ta upp så kameran bara hallå hallå. Så därför det var. Men ja, det är så pappa. Men som vi alltid säger, tja. Glöm inte att checka in Viktors kanal. Viktor Halmstad. Halmstad. Glöm inte det. Men ni kan också gilla och prenumerera denna videon tycker jag. Så ses vi nästa som kanske kommer ut imorgon kanske. Jag vet inte. Men tja.